Tobbe pangar gatlyktor. Anna protesterar men får ingen av de andra med sig. En gubbe ser vad de håller på med. Anna och Kicke lånar Fisens cykel och råkar köra på en bil. Anna vill berätta vad som hänt, men Kicke förbjuder henne. Bilen visar sig tillhöra Tobbes farsa. Gubben dyker upp igen. Jag har nog sett vad ni håller på med. Kristina, tycker du verkligen att det är lämpligt att ta upp kamraterna när du är sjuk? Jag skulle bara visa läxorna. Ja, en liten stund då. Vad var det nu då? Jag har ändrat mig. Vi säger ingenting om bilen. Är du säker? Ja, jag lovar. Tumma. Vet du vems bil det var? Nej, vet du? Tobbes farsas. Va? Ja, han kom körande när vi stod där på gatan. Och han parkerade precis bredvid oss. Fan, jag blev skraj alltså. Vad hände sen då? Ingenting, han stack sen. Och så snackade jag med Tobbe lite grann. Är du inte klok? Vet du vad han sa då? Nej. Hans farsa trodde att det var en bil som hade kört på den, inte en cykel. De kommer aldrig att misstänka oss. Kristina! Ja, då kilar jag då. Luktar inte något konstigt här? Det luktar ingenting. I så fall är det väl nagellack? Alltså, jaha, ja. Ja, om mamma kommer hem sent ikväll så blir du hungrig så ta något i kylen. Ja, jag vet. Ja, och så går du inte ut. Du vet att du är sjuk. Ja! Ja, och glöm inte det där med vardagsrummet. Fan vad du tjatar. Ja. Hej då. Vrek det? Kan inte vi sätta på en platta? Jo då, det kan vi göra. Har du hört den här? Nej. Ska vi ta ett kort?
Ja, jag har kameran inne på rummet. Vänta. Ja, vänta. Anna, kom nu då. Vi tar på balkongen istället, för jag har ingen blixt. Mm. Nu är det min tur. Himlar, finns det ingen film kvar? Nej, men det gör inget. Nej. Vad skönt. Mm. Och på något sätt så måste det bli en ändring. Hörde du? Du lade upp en. Vem då? Du vet, han som skulle anmäla. Väljarna? Det är han, Berges. Ja, jag gick i alla fall. Ser det överallt? Satt här på balkongen och såg två stycken på en cykel. Körde rakt på en parkerad bil. Och smitt därifrån. Tror jag att han menar oss? Han såg när vi gjorde det. Дальше я не пойду. У каждого есть свое место, а у меня нет. Пусть твой отец укажет тебе место. Ты тут для старшего. А отцу, я думаю, не пристало с чужой помощью зверя канать. Или не так? Ты папа? Я не могу ей перечить. Твои, да? Папа! Папа! Ja, jag kommer. Vad var du ville, gumman? Pappa! Men kan du inte få någon tyst någon gång då? Det är ju faktiskt det jag håller på med. Om mamma var hemma. Hon klarar inte av det här bättre än vad jag gör. Pappa! Vad saker jag vill fråga dig om? Ja, om det gäller mamma så kan jag tala om att hon kommer hem imorgon. Du fattar ju ingenting ju. Den där gubben, kommer du ihåg vad han snackade om? Ja, det var den vid polisen. Nej, om att cykla på parkeringsplatsen och krocka bilar. Och då kommer jag att tänka på farsans bil. Jag menar, tänk om det inte var en bil som körde på den utan en cykel. Hur menar du? Nej, kom, vi går och titta. Det här kan ju vara gjort av en cykel. Ja, visst kan det. Självklart. Farsan snackade om ett vittne. Men vi ska hitta den som har gjort det istället. Hur då? Vi organiserar spaningar. Kom! Vad är det? Vi har kommit på en grej om bilen. Ni måste hjälpa till. Vad då för något? Den här bucklan. Att det måste vara en cykel som har gjort den. Du sa ju att det var en bil. Farsan trodde det, ja. Men vi har kommit på att det är en cykel. Ja, vad är det med det då? Nu gäller det att hitta cykeln förstås. Alla ska vara med. Jag tror i alla fall att det var en bil. Titta här, tydliga spår efter Norr. Hur kan du se det? Titta på de här märkena. Ja, vi har i alla fall inte tid att vara med. Ni måste ju ställa upp, jo. Hej då. Tjej. Hur kan de ha upptäckt det? Inte vet jag. Så att de misstänker oss? Omöjligt. Det var ingen som såg när jag ställde tillbaka cykeln. Men gubben på balkongen då? Ja, han ja. Det här måste vara från pedalen. Kolla här, silverfärgen. Silvermetallic. Måste vara från samma cykel. Vem har en sån cykel? Fisen! Vet du var han bor? Här bor han. Ta cykeln först.
Nej, här står den inte. Jag har väl inte kommit ännu. Jag väntar mig till fan. Varsågod, tant. Vad var jag? Här är den. Kolla här, det är lite grön färg här på pedalen. Då är ju saken klar. En sån jävla typ. Bara gå där och inte låtsas om någonting. Cykel. Bra. Vadå, vad menar du? Den är nästan ny, va? Ja, jag fick den i somras. Inte en skråma på den. Nej. Men du, har inte fått lite färg där? Och där på pedalen också. Var kommer färgen ifrån? Jag vet inte. Erkänn! Vadå? Att det var du som körde på farsans bil förstås. Vad du snackar om? Vad är ni på med? Vad fan gör du? Han har gjort en sak och nu ska ni erkänna. Fan vad fel. Ni ska låta bli honom. Efter honom! Nej, vi får ta honom sen. Anna, kan du skriva 4 nu? Det är bara den kvar.
Det är det här lilla biten bara. Jag gjorde det. Magistern. Nej, jag flyttar så här. Jag går hem. Jag mår inte bra. Mår inte bra? Vad är det nu då? Magen. Nu igen, hörru du. Får se på det. Ja, du ser inte riktigt kry. Kan du ta vara på dig själv då? Ja då. Ja, men är det någon hemma nu då? Ja då. Alltså? Ja, jag klarar mig. Ja, du får väl. Hjälpa fisen för. Nu kommer han ju undan ju. Vad hade du med honom att göra? Han skulle erkänna att han är skyldig. Vadå skyldig? Det är han som har kört på vår bil. Bevis är jag klarad. Vad är det för bevis? Det finns färg från bilen på cykeln. Så nu ska han betala. Ska han betala till din farsa som har så mycket stålar? Är det rättvist tycker du? Just det. Den som är skyldig ska betala. Det är rättvist. Ska du säga förresten så går det pengar gatlykter. Betalar du dem kanske? Men det har väl inte med det här att göra. Förresten är det inte samma sak. Det är det ju. Du gör det med flit dessutom. Du hajar inte. En bil, den äger någon. Gatlamporna, det är ingen som äger. De bara hänger där. Ja, men då kostar vad fan när man ska byta dem. Fan vad du då? Drabbar ingen fattig. Ja, din farsa är inte fattig precis. Men du, fisen är själv då och då är det inget att snacka om. Förresten har han väl sån där drullig försäkring så då slipper han ju pröjsa själv. Huvudsaken är att han kom till min farsa och erkänner. Fan vad du är läskig. Kom, Kitty. Min brödrömålet där. Du, nu måste väl ha berättat vad vi som gjorde, annars får ju Gunnar skulden för någonting som han inte har gjort. Glöm inte bort vad du har lovat. Ja, men då visste vi inte att de skulle tro att det var Gunnar. Vi tummade, kom ihåg det. Skvallrar du nu, då? Men det är ju inte att skvallra, vi behöver bara tala om att det var vi själva som gjorde det. Då får du ta på dig skulden själv. Säger du att jag var med, då är vi aldrig mer vänner. Välkommen hem, tror jag. Ja. Du, hur har ni haft det? Bra. Men jag tror att jag ska bara stänga av honom. Men Anna, du kunde väl ha diskat? Ja, det gör ingenting. Berätta lite hur det har varit. Vad ska vi ha till middag? Jag vet inte. Ja, det har nog pappa tänkt ut. Kom, ska vi titta vad jag har köpt åt dig? Du måste ha en kaffe. Ja, vadå? Du, här är den. Kom så sätter vi oss i soffan så får jag höra vad det är du vill. Hallå! Hallå! Hej, lilla gubben. Hej, välkommen här. Tack. Mm. Vi har köpt vin här, ska vi säga. Åh, här är jag då! Ja, du får lilla gubben. Här är din. Jag hann inte välja så mycket. Jag hoppas att du tycker om den. Jo då. Tack så mycket. Ja, den är skaplig va? Jo då, den är fin. Hörrni, ska vi ha ris eller potatis till? Ja, men du får inte köra med den här inne. Du kan ju förstöra taket. Monica, du kan väl se till honom? Göra lilla. Kan du inte vänta med att prova den tills vi kommer ut? Nej! Gjorde mamma? Men herregud, jag sa jag att du inte fick. Monica, du måste hjälpa till att ta hand om honom. Ja, ja. Pappa är så dum. Nej, då har pappa men, inte alls dum. Men mamma, vi ska ju prata nu. Ja, men du, jag måste ta hand om Göran först. Anna, kom och hjälp mig så går vi lite fortare. Det är så här, för tror att taket kan gå sönder, det är som pappa säger. Men mamma... Har du ritat något fint åt mig när jag var borta då, som du lovade? Ja, men hemma. Men fan, ska du lyssna på mig nu? Ja, men Anna, jag kan väl inte göra två saker samtidigt? Jag vill prata nu. Anna, du som är stor och förståndig, om en liten stund. Anna, kommer du? Okej då. Jag vet vem som gjorde det.
körde på bilen förstås. Jaså? Har du fått fatt ditt vittne? Nej, men jag vet om det var, säger jag ju. Backa stickan. Bilnummer och allt. Det var ingen bil. Det var en kille på cykel. Jaha, ja. Ja, det förklarar ju saken. Vem var det då? Gunnar, en kille i vår klass. Jaså, ja. Jag är väl bara till att ringa försäkringsbolaget då. När du i alla fall bara sitter där kan du väl hjälpa mig lite, Anna? Nej, mamma. Men man kan ju prata samtidigt. Okej, då. Om man lovar en sak, måste man hålla det då? Det är klart, löften ska man hålla. Men om man ljuger då? Men inte får man ljuga. Men om man har lovat att ljuga då? Men lilla vän, inte ska man lova och ljuga. Sådana löften kan man väl inte ge? Men om man har gjort det i alla fall då? Hörru, nu får du börja tala om för mig vad det här handlar om egentligen. Det låter så konstigt med det här man, tycker jag. Är det dig själv det gäller? Kan jag inte säga. Men någonting kan du väl säga? Är det du själv som har lovat någonting eller är det någon annan? Det kan jag inte säga, säger jag ju. Ja, men hur ska jag då kunna hjälpa dig? Det var inte meningen att ta i så där. Vi försöker igen får vi se. Du kanske menar så här. Vilket är värst? Att ljuga eller att bryta ett löfte? Var det så? Ja, ungefär. Ja, det beror på det. För min egen del skulle jag nog tycka att det var värre att bryta ett löfte. Men lilla gumman, kan du inte tala om vad det är? Nej, går det inte. Ja, men du kan väl tala om det är du som har lovat någonting? Och nu vill du slippa hålla det löftet. Mm. Ja, då måste du be att få bli löst från löftet. Av den som du har givit det till. Det är svårt. Jag klarar det inte. Ja, det är svårt. Försäkringen gäller inte. Fan vad du ställer till det. Vadå ställ till? Det var inte jag ju. Ja, men om inte du hade sprungit omkring och läggt privatdäckar så hade ju ingen fått veta att det var en kille på cykel som hade gjort det. Och du hade fått ut självrisken. 700 spänn. Jag vet ju vem det är. Det får ju han betala. Ja, vad heter han då? Så får jag ringa. Gunnar Lindgren, tror jag. Ja, vad heter hans far i förnamn? Nej, det vet jag inte. Men hur fan ska jag då få reda på det? Nej, jag vet var han bor. Ja, det räcker ju inte. Jag måste ju reda på förnamnet. Jag får skriva ett brev så får du gå över med dig. Så får de ringa hit istället. Nej, varför tror du det? Hon bor ju här. Det gör ju fisen också, ja. Vad ska du med honom att göra då? Nej, jag har ett brev här till hans farsa från min. Han kan ju räkna med att prisa 700 spänn för bilen. Men han har ju ingen farsa. Det har väl ingen roll. Vad var det nu som var så himla viktigt? Vad Tobbe ska göra? Han ska upp med ett brev till Gunnars morsa om att det är han som har kört på bilen. Det har inte jag någonting att göra. Men det är inte han som har gjort det. Det skiter jag i. Men du måste stoppa Tobbe. Får fan stoppa någon själv? Jag har ju försökt. Skynda dig nu då. Jag har ingenting att snacka med dig om.
Hörru, Kiki. Lugna ner dig lite. Det är ingen idé att försöka komma hit och snacka. Vad Kiki, jag tänkte snacka med, inte med dig. Du vet redan allt. Vadå allt? Att det var du och inte fisen som körde på bilen. Tänk att du kunde vara så jävla feg. Feg? Ja, nu har ju stackars fisen fått skulden. Tur att Kiki han berättade som det var. Hur var det då? Ja, som jag sa. Att det var du som körde på bilen. Ja, så var jag va? Bara jag? Ja, visst. Annars var jag faktiskt så här. Att det var båda två. Och jag lovar inte säga någonting för hennes farsa blir så förbannad. Hitta på det. Fan vad du hittar på.